Det är jätteroligt det här med Ellegalan, Kakan. Tack. Men är det verkligen din grej? Ja, varför skulle inte vara det? För att du är en gammal krustpunkare som har gått klädd i din egen skit. Nej, men så farligt var det inte. Men jag tänker så här. Jag är liksom jättemångfacetterad. Och jag typ hatar människor som inte har någon integritet. Som bara, du vet, förändra sådär. Du får nog passa dig så det inte stiger dig åt huvudet då. Nej, men snälla Hanna. Hej. Välkommen. Tack. Det är det som är kexet, va? Kexet, nej. Kakan. Jag ska leda Ellegalan här. Ja, precis. Men då tycker jag vi börjar i spat. Det är där du ska göra i ordning. Spat, ja. Du, skulle jag kunna få någonting att dricka bara? Vill du ha stilla eller med bubblor? Bubbel, åh gud, bubbel. Bubbel? Ja. Då fixar vi det. Tack. Mm. Men det här är liksom förmaket där vi tar en drink och så, och man minglar lite. Nej, utan det är här som galan kommer hållas. Jaha. Det är jättefint, men det, är ju, alltså det blir ju väldigt intimt. Ja, och sen så är det då här som du kommer stå när du presenterar prisutdelarna. Ja, just det. Men det här med prisutdelarna, alltså andra folk på scen. Nej, inte jag. Jag är lite över det. Jag tänker så här, jag har så mycket liksom utstrålning. Du känner säkert det. Precis. Och då tänker jag så här, folk hit och dit. Det blir liksom lite som en dagislämning. Nej, det är inte kul på gala. Jag vill inte att folk ska vara utbrända. Vänta! Hej, Sia! Nej, men tja, Kakan. Hur är läget? Är det bra på Grand? Har du tagit någon så här lyxig behandling? Jag var där en kortis. Och gjorde liksom någonting väldigt basic. Men det känns liksom inte som min grej. Är det någonting du saknar i logen som vi kan bistå dig med? Jag blir väldigt lugn av växter, så jag hade kunnat tänka mig typ 40 års del. Ja, vi kollar på det. Sen gillar jag också kattungar, och där kan du bara liksom kötta på. Jag älskar kattungar, det kan vara kattungar överallt. Sen gillar jag blå M&M's, jag gillar också bubbel. Och säga bubbel, det betyder champagne. Ja. Sen vill jag ha dimmer. Jag älskar dimmer. Förutom det så, nej, det är bra så. Vi ser vad vi kan ordna. Alltså exakt hur mamma leder i Bornebusch. Nej, men chilla. Och du måste köra med läppar, för de känns inte bra just nu. Men aj, ta det lugnt. Ta det lugnt och vak. Spia inte så mycket. Fortsätt! Mm. Nej, men sluta. Hej. Kakan, det börjar nu. Vad? Ellegalan. Ellegalan? Nej, Ellegalan. Ja, Ellegalan. Ja, jag kommer. Du måste flytta det här. Hallå, vilken tur att ni kom. Är det helt glömt?